Hej, hej, jajamensan, hej. Du, hörde du? Ja. Jag har, sen vi träffades sist, så har jag varit nere i affären och köpt 10 stycken olika Togo. Såna här frimärken som är trekantiga, som föreställer statsöverhuvudet i Togo, som jag har klistrat in i en liten blå anteckningsbok som med frimärksfacetter. Du kan komma upp och titta och äta min mammas som såna. Vill du det? Och sen ja. Efter skolan när vi har gjort läxorna förstås. Då kan jag berätta för dig om allt tråkigt som jag har låst in mig och gjort sådär, ja, som jag har suttit i min lite futtiga ensamhet och gör lidit igenom frimärksamling och porslinsmålning. Och vill du höra på min lilla skiva med KFUM:s gosskör som sjunger Ave Maria, vill du höra den 30 gånger alldeles tråkigt om igen, så kan du så väl komma hem till mig, så ska vi öppna persiennen och titta ut, kan vi göra tillsammans. Och göra sånt roligt. Då ska jag ta med mig din sak. Jag lärde mig i scoutkåren fotknölen, som jag är vice patrullledare i. Jag skriver lagboken när vi är ute ett två kvarter hemifrån, så kallar vi det för patrullutflykt. Och så skriver vi av skyltarna på alla de främmande affärerna. Och då har vi gjort ett skojigt hempysselknep. Det är så här: man tar en apelsin och så tar man ut alla kärnorna och så lägger man dem i varsin blomkruka, och sen växer upp ett apelsinträd och man vattnar. Och jag har tagit 25 stycken blomkrukor som har stått i 3 år nu, så jag vet inte vad konstigt knep det är. Men de växer så långsamt, säger ja. Jag fyller 24 snart, så du får gärna komma förbi mig och äta gräddtårta och dricka hallonsaft och vifta upprymt på balkongen med flaggor och kasta ut saker. Då tar jag med mina krakelspektakelskivor. En annan kväll hände det sig plötsligt att båda två klockan 19.00 vid tunnelbanan i aftonsolens sista strålar hände följande. Du, vad har du där? Ja, jag har köpt en påse, förstår du. Nej, men vänta, vad ska du, vad är det där? Nej, vänta. Så akta, rör inte, vad ska du göra? Nej, men hjälp, nej. Tjena! Det är jag som är den stora Maxan i det blå. Jag har kommit till er i en extatisk välvillighetsexplosion. En Maxans Aladins heliga lampa. Ja, ni har 4 timmar råhäftig flux på er. Alltså 4 timmar på er från och med nu. Nej, men jag kan inte prata som jag brukar. Min röst. Och din fluga börjar då. Men kolla, titta här. Mina kläder har fransat upp sig. Och jag har fått stora elektriska tatueringar och snitstansar i röven. Titta, kan du inte ta och sparka sönder den där papperskorgen? Vad har du i handen? Får se. Det är frimärken från Togo. Frimärken, kasta bort skiten. Kasta bort skiten. Nu drar vi ut på stan och gör en jävla rumtur bland mopsarna. Kolla kärringarna. Vänta, ska tjockan back.
Se, nu började en lustig dans bland telefonautomater och chokladgodis, konfektautomater, pressbyråkioskrutor och alla upptänkliga hyss börjar nu de båda odygdspåsarna träna ut. I ett vips stod de båda tätt tryckta i den rödmålade telefonkiosken och ringde rapp Basse telefonsamtal, beställde taxibilar en masse i tjogtals och skrek med sina nypåsatta skrovelmålsstämmor, gubbjävel och fanstyg och dig ska vi ta med och annat, så telefonhytten skakade och den lilla hörsnäckans vibratormikrofon skorrade och skrek och sen bar iväg upp för rulltrappan tafsande och fingrande på alla flickor. Går och rent av även de äldre tanterna fick sig slängar av sleven och skvättat öl och hejsan svejsan i bukter och finter en glad seans. Vad är det? Jag kan ta slängcykeln i sjön, är det det? Ta den så går vi bort på blån där borta, nej, så slänger vi den, nej, bara. Nej, vänta, jag ska... Sparka omkull motorcyklarna. Jag ska först... Slå igen kondomautomatens fönster här. Wow. Vänta så ska jag kasta mig. Vänta. Det kanske finns bålar i den. Kolla, där uppe i molnen. Det syns något. Det låter som... Va? Ja, men... Hör du? Ja. Va? Vad är det här? Vad är det här för maxat? Ja, men... Är det du som står och väsnas? Ja, det börjar växa ut en fluga på dig. Ja. Och du har bara fått en slips. Nej! Jag känner mig så konstig. Vad har du? Min röst. Du beter dig som Dr. Jekyll och Mr. Hyde. Jag kan inte prata längre. Jag har fått så konstig. Men var är mina frimärken? Hasse! Men de kastade ju du där borta. Men vadå? De kastade ju du bort. Vid tunnelbanan? Mamma. Nej, men var är vi? Mamma. Du har rivit sönder din bästa gå bortsbläser. Och det finns en pilsnefläck på ditt knä. Nej, men vad ska vi göra? Kom så går vi hem och lyssnar på KFUM-kören. Vad är det? Tror du att vi har en liten bit hallontårta hemma så kan vi så kanske inte helgonet är slut på TV eller va? När man bläddrar jordfotsböckerna under något, vad konstigt allt var. Ja. Ja. Ja.